Vi har nämligen med oss ingen mindre än Rickard Gustafsson. Rickard, bättre att du kastar dig in i den här diskussionen. Vi kör Snillen spekulerar här i studion. Jag vet inte om du har hunnit lyssna, men du kan väl börja med... Ytterst lite. Vi diskuterar om det är bra eller dåligt att dela ut automotive. Det verkar i alla fall kosta på och inte vara så enkelt som man hade kunnat hoppas. Är det en rimlig beskrivning? Jag delar nog inte den beskrivningen faktiskt. Jag tycker att vi levererar på den här förändringen och den här avknoppningen helt i linje med vår egen plan. Vi visste att det skulle vara ett stort omfattande arbete. Vi visste att det skulle kosta en del pengar. Jag hoppas att vi var tydliga med det på kapitalmarknadsdagen i november och beskrev vad det kommer att krävas och vad det kommer att kosta, men också vilket värde vi ser på att skapa två ännu starkare bolag. Ett renodlat industribolag och ett renodlat fordonsverksamhet. Så att jag tycker det rullar på helt enligt plan och vi fortsätter att sträva mot att det här ska avslutas till fjärde kvartalet i år. Glädjande och tack för det klarläggandet. Jag vill höra om vanliga SKF också förstås, men den här nya delen som nu drivs oberoende och separat, omsättningen ser ut att minska med 1,4% organiskt, får jag det till. Kan du ge mig en summering för hur det gick i kvartalet? Ja, för helheten då så levererar vi en organisk tillväxt på 1,4% och jag gläds också åt att marginalen förstärks. Den är uppe på 13,9%. Vilket till stor del drivs, men inte enbart, men en viktig förklaring det är att våra enhet som vi kallar Specialized Industrial Solutions går framåt starkt med en väldigt förbättrad marginal, vilket är väldigt positivt. Tittar vi generellt sett på efterfrågan så har vi ett kvartal bakom oss i Q2 där vi har fortsatt sett en relativt dämpad och volatil efterfrågan i flera regioner och industrier, inte minst då i fordon som det påpekar. Men vi ser också att vissa områden såsom försvar, infrastruktur, datacenter, ja, det skapar en massa ringar på vattnet för de där växer och det gör att många tillverkande företag börjar öka sina aktiviteter. Och det ser vi brett i världen men framförallt i Amerikas och det är positivt och det är kanske en av anledningarna till också att vi har en lite mer optimistisk syn då på Q3 än vad vi har haft de senaste kvartalen. Så som jag sa så är jag också glad för att vi fortsätter med arbete med avknoppning som vi redan har pratat om. Och så är det spännande att vi har hittat ett sätt att få ett snabbspår in till den intressanta och med potentiellt väldigt stora då marknaden kring AI-drivna humanoider. Så där är vi också med nu. Så att jag tycker det är ett ganska spännande kvartal vi har bakom oss. Kan du ge mig en känsla för marginalutveckling du kan väl ta oss stycke för stycke, men både kullager och automotive? Absolut. Om vi då tar våra segment så har vi då våran lagersegment eller Bearing Solutions som vi kallar det. En stabil och stark marginal på strax över 19% i kvartalet. När vi kommer till det som vi kallar Specialized Industrial Solutions, där ligger våra tätningsverksamhet, smörjverksamhet, våra magnetiska lager och det vi gör inom aerospace. Ja, här går vi till en marginal som går från nästan strax över 10% till strax över 15% i kvartalet. Så ett rejält lyft där. Och fordon gör det också väldigt bra tycker jag. De har en fortsatt negativ efterfrågan och en krymper organiskt med 1,4%. Men marginalen förbättras till 5,7%. Så att det visar på att det finns kraft i verksamheten och att den här fokuseringen bara ger resultat. Jag tycker det är intressant det här tillverkning av humanoida robotar. Det här skulle jag vilja ta fasta på lite. Det här är en tillväxtnisch. Vad skulle du säga framåt här? Hur stor del av SKFs framtida tillväxt ska komma från såna här helt nya teknikområden jämfört med liksom den traditionella kullagerverksamheten? Ja, det är en jättesvår fråga att svara på. Det är ju också kullager som vi gör för att gå in i de här humanoiderna. Så att det är en förlängning av det vi håller på med.
Jag vill faktiskt inte spekulera i det, för jag kan läsa vissa analytiker och rapporter som då tror att så här, humanoider kommer bli en jättemarknad inom några år, där det kommer tillverkas miljontals humanoider årligen. Och även om man ska halvera de antagandena, så är det fortfarande ganska kraftiga tillväxt. Så ett spännande område som vi vill naturligtvis vara med på. Och därför är jag väldigt glad för att vi har den här satsningen tillsammans med Leader Drive, som då tillverkar, man ska förenkla det då, små flexibla växellådor som sitter i olika leder på en sån här humanoid, som kräver en hel del ganska avancerade lager för att fungera. Och att de är ju då etablerade, de är nummer 1 i Kina och nummer 2 i världen på den här typen av växellådor, och de har en etablerad kundbas, och där kommer vi in och jobba med dem och då få ett snabbspår och komma till att faktiskt komma in i den här nya spännande industrivertikalen. Men den är ju i sin linda, det ska vi komma ihåg. Liksom. Det är ju fortfarande någonting som ska skålas upp. Men det är spännande att vara med. I förra rapporten så var det lite press på kassaflödet. Hur ligger ni till där? Jag förstod det som att det var tillfälliga effekter. Då ge mig en summering över läget idag. Ja, men det här kvartalet är mer stabilt. Vi är fortfarande inte helt nöjda. Vi har fortfarande en saker som är av engångskaraktär. Men kassaflödet kommer in på 2,1 miljarder kronor i kvartalet. Det är lite lägre än samma kvartal föregående år. Och i kvartalet så har vi haft ungefär kostnader eller utflöde av motsvarande cirka 700 miljoner kronor. Framförallt drivet utav den här omställningen som pågår, både kring fordonsavknoppningen, men vi driver ju också ett, vad vi kallar då på svengelska, right sizing program, där vi också drar ner kostnaderna inom industriaffären. Så det är då tärt cirka 700 miljoner kronor i kassaflöde i kvartalet. Du lyfter fram ett antal segment som är lite starkare, datacenter, försvar med mera. Hur stor är er exponering mot de här liksom växande segmenten av industri idag? Den är ganska stor, och ta till exempel försvar är ett ganska brett begrepp, och inom då våran flygverksamhet så gör ju flygverksamheten, den är ju snarare 8% utav våran totala omsättning, och en stor del av det är ju försvarsrelaterat, naturligtvis civilt också, men också försvar. Infrastruktur, ja det är klart, det är tung industri, som det är mycket såna här off-highway fordon eller maskiner som krävs där. Och när det gäller datacenterna så är det ju ett ekosystem som ska till, där framförallt då mycket som har att göra med ventilation och kylsystem och så vidare kräver rotation, och där finns vi med då. Så att de här industrierna i sig är en viktig del av vår portfölj, men inte en majoritet av vår portfölj, men det är ju ringen på vattnet. Det finns ju många andra företag som då berörs av det här och därmed behöver skala upp sina aktiviteter. Och det är det som är det positiva, och det är därför vi lyfter fram att vi ser en ökad aktivitet ganska brett. Inte bara inom de segmenten i sig, men i det ringa på vattnet. Rickard Gustafsson, väldigt roligt att prata med dig. Som alltid ska jag säga varmt grattis och lycka till med det fortsatta arbetet. Vi ses om ett Tack så hjärtligt. Ha en fin sommar. Ja, Tack. detsamma.